Älskar Flippen, Spanien, filmer. Riktiga, det är där vi jobbar. Där nere då? Var ni där? Ja, visst här. Autograf. Oj. Elias, vi är på plats här igen. Vi ska möta Örebro, det var 2-2 på bortaplan. Kommer vi vinna det här för att det är hemmaplan? Räcker det? Det är en väldigt svår fråga. Okej. Det känns som en otroligt viktig match. Tänker på Hara, är det Hara? Ska vi ta intervju sen? Vi tar intervju direkt när det här är färdigt. Just jag mår jag bra, jag har fast fram och gott kraftiga timmar. Jag känner så här, jag tror vi vinner med 2-0 idag. På grund av att vi kör alla som går på kortsidan. Det kommer bli bättre tryck då, tror jag. Vi vinner med 2-0. Det är det som är skillnad. Ja, det kommer jag skillnad idag. Måns kommer göra 2. Att Säva som spelar på kanten istället för i mitten i marken. Nej, men det spelar en roll. Hey!
första halvlek. Vad känner du? Jag känner det som vanligt alltså. Det är Måns, då är det en man mindre. Filip Haglund, ytterligare en man mindre. Så det blir väl 9 mot 11 just nu. Vi tar det.